17-åriga Mikaela placerades på ett behandlingshem för att må bättre, men det blev tvärtom. Vi har granskat anmälningar mot HVB-hem de senaste 5 åren i vårt närområde. Och det visar sig att det är mycket vanligt med felbehandling eller ingen behandling alls. Man mådde så pass dåligt så att man inte visste vad man skulle göra med all ångest, oro och sånt där. Alltså man kände sig så långt bort också. Vildblomman är hemmet där flickor som hamnat snett ska lära sig att ta hand om sig själva. 17-åriga Mikaela hade problem med olika typer av självskador som att skära sig själv och ett sexuellt högriskbeteende. För 3 200 kronor per dygn skulle man få stopp på det här på behandlingshemmet. Men det blev tvärtom. Alltså mitt självskadebeteende ökade. Så det var nästan att jag självskade varje dag. Men nu när jag kommit hem, alltså till mitt riktiga hem, då har jag inte självskadat mig alls. Men Mikaelas situation är inte unik. Vi har granskat alla anmälningar som kommit in till Socialstyrelsen och Länsstyrelsen mot HVB-hem i Region Öst. Totalt 145 stycken. Och mer än en tredjedel av anmälningarna rör klagomål på själva behandlingen, som i många fall beskrivs som obefintlig. Tittar man enbart på Uppsala län så är även här en tredjedel av anmälningarna som handlar om brister i vården. De sa att det skulle bli bättre med mig, men då kände jag själv att jag sjönk ner liksom i en värre depression än vad jag hade innan. Och allt blev värre. Alltså min sammanfattning, alltså det var så himla dåligt här, tycker jag. SRK Konsultation har lovat att svara på kritiken under dagen, och vad de har att säga, det ser du imorgon bitti. Nu tar vi upp vår granskning om HVB-hem igen, men den här gången gräver vi djupare. Har du eller någon du känner varit med om någonting på ett HVB-hem? Hör av dig till mig på cecilia.vakari@tv4.se.